God morgon guys, jag hoppas ni mår strålande, alldeles fantastiskt. Vet ni vad? Det ska bli en sjukt rolig vlogg. Som ni vet så är jag bäst i världen på att klaga på att det alltid är stökigt hemma hos mig. Jämt. Men vet ni hur det ser ut nu? Kolla guys, det är helt städat och fint. Inte massa skit som ligger på bordet. Skrivbordet också städat och rent. Min fina byrå. Hey guys! Och här, kolla! Oh. Hallå? Hej, jag är utanför Espresso, vad vill ha? Espresso? Nej men älskling, vet du vad? Det är jättebra, du behöver inte köpa någonting. Jo, du ska det visst. Nej men jag lovar, jag har precis druckit kaffe. Okej, en chai latte? Okej, okay, bra. Ring när du utanför. Okej, okay, jag gör det. Puss. Är inte Marcel typ världens sötaste älskling? Saken är den att jag, Marcel och Thomas, som ni har märkt, vi har umgåtts sjukt mycket senaste tiden. Och det är jättekul, jag tycker om båda två jättemycket. Men, vi har blivit så jävla bekväma. Alltså vi ligger i soffan, kollar Netflix, YouTube, filmer, serier. Alltså du vet, åh gud fick jag en dialekt. Serier. Skitsamma, det jag vill komma fram till är att, och det här tycker inte bara jag utan där liksom alla håller med. Vi har blivit väldigt bekväma liksom just, vi är bekväma i varandras sällskap. Vi tycker om att titta på samma grej så att vi bara ligger så helt apatiska i soffan och kollar på typ TV. Men. Vi alla känner som sagt att vi måste bara hitta på saker. Alltså jag menar, det är inte normalt att bara ligga i soffan hela tiden. Så att igår tog jag saken i egna händer och bokade en hyrbil. Jag är ledig 2 dagar så att jag ska ha hyrbil båda de här 2 dagarna. Och idag ska jag såklart hänga med Thomas och Marcel. Vi ska till Ikea, Dollarstore, vi ska köpa smink. Jag ska umgås med Doggy ikväll också. Och jag tror det här kommer bli en riktigt rolig vlogg. Många av er har påpekat så här, ah, men du avslutar vloggarna så tidigt hos Thomas jämt, hallå. Och det är just för att vi gör ingenting. Och jag menar, jag vill inte säga i varje vlogg, hej guys, nu ligger vi och kollar på TV. Hej guys, nu ligger vi och kollar på TV. Vi gör ju samma sak så det blir så här. Då vloggar man automatiskt inte, man pallar typ inte. Men idag blir det ändring på det. Där blir det en rolig vlogg. Marcel är på väg hem till mig just nu. Och planen är att vi ska till Splay. För att jag har ett möte med min kontaktperson. Splay är mitt YouTube-nätverk. Om det är någon som har lyckats missa vad Splay är. Så att jag ska dit. Marcel gör sällskap. Jag ska på möte. Sen blir det faktiskt tillbaka hit. Och då ska vi sminka oss tillsammans. Sen undrar jag om jag ska passa på att spela in en video med Marcel. När vi ändå är här. Båda är fixade. Och sen blir det som sagt shopping. Hallå. Hej. Anna, så du är ju för söt. Eller hur? Visst är den fin. Jag köpte den på... Jag bara skulle hänga ifrån med jackan och såg inte du. Jag bara... Både Marcel och Thomas kommer vlogga idag så att... Ja, 3 likadana vloggar. Kul. Hoppas ni kollar på min. Kolla inte Marcel, kolla bara min. Alltså guys, ser ni här? Det här är Amirs fotovägg. Eller vad kallar man det för? Fotovägg? Typ. Instawall. Ja, Instawall. Och det är för att framkalla. Men gud vad du säger att allt kommer ifrån. Ja, man ser det klart. I alla fall. Och det jag vill komma fram till är bara att varför inte jag med den här? Så han har gjort 2 stycken och jag har inte varit med en enda. Så jag får inte bleka att jag är med när jag är. Nej, det där är jag. Nej, det där är jag. Alltså, det där är jag. Fast vi är ju syskon, så vi är ganska lika. Du kan vara hen. Åh, nej, vet du vem jag är? Du är han. Man bara, här är jag, äter frukost. God morgon. Och vad gulliga. Ja, ah, där är jag, André. Ah, och kolla den där bilden jag tagit. Den har du tagit, så du är ju typ med. Så jag fick, du såg att jag hade tagit en bild. Du bara, ah, det är den där fina bilden Marcel har tagit. Hallå, man ska fortfarande inte få vara med. Är det någon som vet varför jag tagit bild på mina planerade torskar? För att du ska se nytt ut, jävlar. Och så har vi så här, skiftat upp massor med grönsak och keso och grejer. Man bara, herregud. Keso, jag tror att det där är någon grisig sås. Ja. Och där är André också när vi var på Öland. Alltså den här bilden på honom, alltså den är goals. Och lite Kylie, lite Britney. Hur många Britney är med? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Nej. 11. 11. 12. Oh, jävlar. Gud vad du är falsk. Men vad är det som är så kul? Alltså Marcel tycker det är jättekul att jag är snål och har hyrt den billigaste bilen. Vad, alltså så ful är den inte. Sen att det är lite reklam på den. Men gud vad du överdriver den. Det är en fin bil, den är bra. Och din klumpiga lilla heffaklump. Vänta, kan man sätta på Britney i den? Ja! Alltså guys, jag är helt sjuk över det. Jag har snurrat fast min vloggkamera på ratten. Så att när jag svänger nu kommer ni åka. Okej, nu ska jag lyckas backa här. Sluta äta jag. Men vänta, jag måste. Det här är helt sin. Hur backar man? Men ska vi inte backa nu? Men Ami, det är buskar bakom. Men hur fan ska jag komma ut då? Men vänta, vänta. Om jag gör så här först, vänta. Jag har aldrig åkt med en bil och jag är svinrädd. Du, är det något jag kan säga så är att jag tar alltid mina passagerare från punkt A till punkt B. Hur vi kommer dit, det är en annan femma. Vänta, jag tror jag löste. Jag vill att du ska vara med. Vänta, vi gör så här. Men vänta nu rullar vi bara bak. Vänta, hur ska jag svänga nu? Jag vet inte. Men gud, det är ju bilar överallt. Alltså hur jag fick mitt körkort, jag förstår inte. Men jag tycker typ att du borde ha typ en så här, när du kör runt, alltså en serie där du kör runt människor och sitter. Du menar och en serie där jag kör runt och dödar människor? Nej, men lite som typ så här, vad heter den där? Carpool Karaoke with the cocksucker Amir. Exactly. Yeah, ja, men något nice. Sånt borde du ha. Det är grönt. Jag vet. Ska vi lyssna på musik? Ja, absolut. Och det här är faktiskt så carpool for real. This feeling I wanna go with it, cause there's no way we're hiding away from this tonight. Åh, den här låten känner jag igen. We got the candles hanging, hanging from the ceiling low. We use our bodies to make our own videos. I'm only here. Die, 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 die. We ain't gonna sleep tonight. Die, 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 die. Calling on you. Die, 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 die. We gonna sleep tonight. Du kan backa mer. Kan jag backa mer? Backa, kom igen. Okej, okay, fortsätt. Kan jag backa mer? Pyttelite mer. Så det där räcker, för då, nu kan han i alla fall ta sig ut. Vad snäll. Guys, kan vi diskutera mina sneakers? Alltså hur feta skor har inte jag idag? Hello Gaylord, hallå, vart ligger Splayer typ här? De har ju bytt kontor. Ja, men vi ska dra fram. Men gå inte på vägen! Men vad fan ska jag du gå? Du sitter inte i bilen längre. Ska jag gå i luften eller? Jag har faktiskt inte besökt Splay sen de bytte kontor, så att jag tror det är den här byggnaden. Alltså jag har aldrig varit här. Marcel, hur går det för dig? Han snubblade, stackaren. Det var jätteroligt. Men hallå, vart fan går man in? Seriöst? Här! Östermalmsgatan 26. Hon i receptionen frågade om vi ville ta trappan eller hissen. Man bara, vad i helvete tror du? Okej, nu är vi på Splay och vi ska ta hissen upp. Och Amira, du var ju på Splay-kontoret så att nu ska vi... Jo, men inte det nya. Inte det nya Splay-kontoret, så nu ska vi... Alltså jag är inte helt bakom snöpet. A first impression. A first impression? Det är det vackraste jag sett, du måste torka tårarna. Men torka aldrig tårar utan handskar. Oj. Är det här Splay? Där! Och jag har aldrig varit här förut, det skulle vara kul. Men hallå. Öppna, hallå, jag är med i Splay. Har ni sett vilket mysigt är det så här mötesrum? Alltså kolla, det är så massa växter i taket och så massa små hör och... Nej, det här var faktiskt jättemysigt, så här vill jag hemma. Men det kanske blir lite jobbigt. Ja, men det är faktiskt mysigt. Vad har vi mer för spännande rum? Det här är typ torget, så det är bara en massa små bord. Inte någon matta inne där ännu. Inte det roligaste rummet? Nej, det
Det här är ett annat rum med också med en massa så här kuddar. Men gud vad, alltså rummen är så speciella. Och det är inte också, det är inte helt klart heller med... Här kan man typ hälla i vatten och typ filma så här, bada med mig. Hur? Eller jag tänker typ att man skulle kunna ha sån här bollar, vad boll har. Mm. Här tas de viktiga besluten, ja, säger jag. Precis. Är det här vi ska sitta eller? Ja, jo, jag vill sitta i det viktiga rummet. Vad glår du på din Gaylord? Så du flinar. Åh, oh, vänta, jag måste bara visa de här. Ni har ju sett dem förut, men kolla de här. Fina, vad är det här? Årets vloggkanal. Alltså, förlåt, men den här tar jag hem. Jag vann årets gamer. Du vann årets nothing. Men det jag tycker är väldigt kul är ju... Alltså, dels att du, liksom, du har ju en så himla härlig personlighet. Ja. Jag menar såhär, nej men alltså, det smittas ju så himla mycket. Och det tror jag kan, liksom, i bruset så kommer det fram så himla bra. För att när, i en vlogg som jag kan tycka ibland kan vara lite tråkig när det är väldigt många vloggar. Alltså såhär, jag bara, men då väljer jag ju typ, eller för min del så tycker jag att det är väldigt kul att lyssna på dig. För att du är en sån talare som man bara... Men det är kul, för att jag har fått jättemycket kommentarer typ såhär, att jag kan berätta att det är den tråkigaste grej. Men att hur jag berättar det så blir det typ kul. Ja, men det är verkligen så. Du är en jättebra berättare. Guys... Kan du få så ibland att du bara tappar det helt? Ja. Ska jag säga. Guys, nu har jag haft möte med mitt nätverk som jag är med i. Det gick jättebra, tack och lov. Och det är så att, de flesta vet säkert redan det, i beskrivningen till varje video jag lägger upp finns det en postboxadress. För att om man vill skicka en teckning till mig, något gulligt brev, whatever, så finns det en adress ni kan använda. Och allt det ni skickar kommer hit till kontoret. Och jag har en, två, tre, fyra... Fem stycken saker som jag tänkte att självklart ska vi öppna tillsammans. Där, vad är det här? Nej, det var fint. Kolla, Marcel, kolla. Ser du? Vänta, hur öppnar man? Den här var jättegullig. Det står YouTube. Vänta, ni måste ju se. Åh, vilken gullig. Jag vill också. Så, ser ni? YouTube. Gud, vad gullig. Den här ska jag på mig idag. Men jag är så tjock. Så, kolla. Vad fin. Vad stod det här? Men sånt där kanske man inte ska läsa. Nej, jag brukar inte göra det. Alltså jag tänker att folk kanske inte... Du läser det när du kommer hem off cam. Ja, jag tänker att folk kanske inte vill att man läser upp om någon har sidan och privat eller så. Okej, vad kan det vara här? Gud, jag bara är ivrig, bara slut. Du kan ju säga, du kan säga vem det är ifrån. Hey guys. Okej, armbandet som jag fick innan var från... Fem stycken tjejer. Och den... Oh, nej, alltså teckningar är det bästa jag vet. Nej, kolla, hej guys. Nej, men jag dör. Vänta, så som man ser. Gud vad fin. Den här kommer från... Oh, är den till? Nej, det är hennes namn tror jag. Vad gullig, jag måste kolla vad hon heter. Hanna. Fast det står Hanna. Hej Anna, jag heter Hanna. Tack så jättemycket Hanna. Alltså, gud, folk är så jävla gulliga. Inte det sjukt? Jo. Jag var inte så snäll när jag var så här. Jag har fått jättemycket teckningar också. De är så jävla gulliga. Marcel, nu handlar det om mig och min kanal och mina. Okej, förlåt. Jag skojar älskling. Öppna bara snabbt, jag är skithungrig. Och det är som julafton. Vänta guys, jag har inte sagt det till er. Jag tror, jag vet vad som ligger i det här stora kuvertet. Och alltså, jag kan inte beskriva hur taggad jag är på att öppna det. Men vi tar de andra först. Det här var Louise Peyron. Nej men gud, kolla, det är Britney. Och så är det jag och Dogge. Gud vad smal det är. Men det är Britney från VMA-galan. Filmar du hela? Ja, men jag filmar texten. Jättegosig. Tack Louise! Alltså gud, folk är snälla. Oj, vad fint. Nej. Alltså folk är så jävla duktiga. Alltså Marcel, ser du? That highlight though. That's contour bitch. Och Coco Cake. Och vem är det ifrån? Det här är från ja, det är Jenny's Art. Den här har jag lagt upp på min Instagram faktiskt. Alltså fan vad fint. Alltså åh. Alltså fan vad... Alltså ni förstår inte. Alltså den här.
Stora paket i scenen. Nej, Marcel, den här är sjuk. Alltså, jag är så taggad på den här. Alltså, ni förstår inte. Hur gör man? Kom. Nej, men den här är sjuk. Det var den här som jag pratade om på mötet. Alltså, nej, den här är helt insane. Men det ska vara fin. Alltså, vänta. Okej, nu måste vi kolla mig här. Marcel, filma. It's Britney, bitch. Kylie Cosmetics. Sephora, en ögon, nej men det här är det finaste jag fått, tror jag. Den här är helt otrolig. Gud vad fin den är. Har hon gjort en kopia på den? Den är gjord, jag tror hon har gjort den i datorn. Ja, hon har gjort den i datorn. Alltså fy fan vad snygg. Den här måste jag ju rama in och sätta upp hemma på väggen. Absolut. Den är jättefin. Den här... Jag ser den där bilden också. Ja. Jag brukar inte skicka den på dig också. Alltså, nej. Victoria's Secret har hon fått med. Läppstift. Den här, alltså fy fan. Den här måste jag lägga in försiktigt igen. Alltså, den här ser jag. Det kan vi köpa idag, en fotoram till den. Ja. Det kanske hon har varit kring. Men det är jättebra. Köp en stor, så det är fint när det är lite vita kanter. Mm. Det var någonting. Okej, nu ska jag försöka ställa den här. Alltså, det här mötet gick jättebra. Verkligen. Det var väldigt så här... Ja, men givande. Jag fick mycket pepp. Vi har gjort lite planer för framtiden. Och nu ska vi raka iväg till Thomas. Hämta honom. Och när vi hämtar Thomas ska vi hem till mig. Sminka oss tillsammans. Men hur svårt kan det vara? Alltså... Men nu kanske vi är rätt. Vart är vi? Jag vet inte. Hur kommer man ut? Nej, vi åkte upp och ner typ 4 gånger. Okej, plan 2. Nej, men det jag ville säga, vi ska hem till Thomas nu, hämta honom, raka vägen hem till mig. Och äta mat! Lägg av. Hemma hos mig ska alla vi flickor sminka oss tillsammans. Och sen ska vi shoppa! Alltså jag är inte redo att spendera pengar. Men här, det var härifrån vi kom, eller hur? Ja. Nu får vi hålla tummarna för att Amir inte har fått en båt. Just det, vi betalar inte parkering, det glömde jag. Nej, men gud, vi har inte gjort någonting. Vi har ställt oss där man inte får ställa oss. Och vi har inte ens betalt parkering. Ja just det, vi står ju fan olagligt. Ja, vi står ju typ på ögonstället. Vi behöver typ skynda Marcel, tror jag. Jävla divor. Guys, kolla, vi har inte fått böter. För fan vad skönt. Vi ringde precis Thomas och bara, vi utanför kom ut, men han var skitjobbig och bara, 5 minuter, jag måste fixa en grej. Så Thomas, varsågod, gör det du ska. Jag och Marcel ska käka lunch så länge. För att Thomas 5 minuter är inte 5 minuter. Så att vi passar på och käka någonting. Alltså guys, världens sjukaste grej hände precis. När vi stod vid den där grillen och skulle beställa, så han bara, ursäkta, du får inte filma här. Och då sa jag till honom så här jättetrevligt att din kiosk står liksom ute på en allmän plats, och så länge jag står på den allmänna platsen så får jag filma. Sen säger jag till honom att självklart får jag inte gå in i din grill och filma där inne om du inte vill det, för att det bestämmer självklart han. Men att så länge jag står utomhus på allmän plats får jag filma hur mycket jag vill. Och då hämtar han sin mobil och börjar filma mig och Marcel och bara, ja men då ska jag filma er. Alltså han var helt sjuk i huvudet. Och sen har vi åkt till ett annat ställe. Han ska inte ha en krona av mina pengar. Kör bilen, Amin! Hör ni vad otrevligt Thomas är. Ja, alltså jag kan fucka upp på Britney framtid här, vad som ni vill. Åh gud. Är det första gången du åker med Amir? Nej, men gud, du kan inte göra sådär. Jo, det kan jag. Kameran kommer ramla ut, Thomas. Det är en kamera på 15 lax. Thomas, kan du säga hej till min kamera? Hej allihopa. Thomas har kommit hit och han har precis satt upp sin kamera i... Nej men alltså, det här är det sjukaste. Vi kommer åka ner för en backe nu. Nej, det här är det bästa jag gjort i mitt liv. Alltså, vi ska åka ner för backen nu, så håll i kameran. Åh gud, jag blir jätterädd. Thomas sätter upp sin kamera med stativ. Åh gud vad läskigt, gud jag dör. Alltså men du måste verkligen göra så att din kamera är rak för att den är sned. Ja men fan vad alla gnäller på att jag vloggar snett. Min värld är sned. Ja, det är därför det blir så jättedålig. Så. Sa att min vlogg blev dålig? Nej men alltså, det blir... Sa du att min vlogg blev dålig? Oh my god! Nu svänger vi, håll i kameran jäveln! Ja, men jag håller, jag försöker. Vänta, vart ska vi? Vi ska till vänster. Vi ska till Botkyrka. Nej, det ska vi inte. Vi ska till Kungens kurva. Vill du att jag sätter på GPS? Nej men Marcel, jag bor ju typ där. Ja, ah, okej. Okay. Eller alltså inte långt ifrån. Jag vill lyssna på musik. Jo, men nu är det så att min röst är en ljuv stämma, så att jag förstår inte problemet. I don't wanna close my eyes! I don't wanna fall asleep, cause I'm... Oh my god. Jag är så rädd. Jag tror inte vad jag har gjort det här. Hello! Sweden! Hallå! Hallå!
krockar nästan. Hallå. Hej. Hallå. We don't need nobody. I just need your body. Vi måste med en snabbis nu. Och Thomas flög direkt på min highlight. Det första han gjorde. Nej, jag använder din highlight som är på den här. För att det räcker till 15 personer. Det är helt sjukt. Jag har inte toppat den enda gången. Men jag har alltid mycket highlight på borsten, ja, så den glittrar alltid. Hittar du någon Photoshop? Hallå, kan ni visa olika poser? Okej, det här är... Vi håller på att visa poser för typ såhär mattan och sånt. För vi håller på att diskutera hur... Vi är social media influencers. Nej, men så här. Gunilla Persson har en pose med så här. Det här är ju en pose man brukar använda sig av när man står så här. Men hon har överdrivit som en hämta. Ja, hon tar verkligen i. Hallå, kan ni visa hur ni posar på röda mattan där? Jag tror inte jag har någon sån. Men jag typ använder den här, eller så står jag bara så här. Du är det bögaste jag känner till. Ja. Kom, och ni är lite gosunga, du är så gullig. Hallå, den här funkar inte. Hallå. Nej men gud. Hallå. Fitta med blod. I need some high-end paper. Men jag har bara toapapper. Ja, men har du ingen sån här? Alltså kan ni kolla, Thomas tycker att det är så smutsigt här så att han börjar städa. Det är det värsta jag sett i hela mitt liv, jag måste nu med en gång. Marcel, har vi något mer Thomas kan göra när han ändå håller på? Jag kan ju diska. Nej men jag diskar i morse, kolla. Jag är ganska duktig. Putsa våra skor och tvätta våra kläder. Guys, nu ska vi sätta oss och köra igen. Jag är lite smått nervös för att jag har svårt att koncentrera mig. Och så har vi de här flickorna här som bara kacklar. Men det kommer säkert gå jättebra. Äntligen blir det dags för Ikea och Dollar Store. Och det är väl det. Öppna! Hallå! Nu är vi äntligen framme och vi har varit här i typ en halv minut. Och jag och Marcel har redan börjat tjafsa om... Vad var det vi tjafsade om? Marcel håller på och gråter. Jag inte vill vara här så länge. Nej, för att han vill ha en kundvagn. Och jag bara, alltså, kundvagnen är längst ner. Men man vet ju att man börjar ju uppifrån och arbetar sig neråt. Fast jag börjar nerifrån och arbetar mig uppåt. Varför då? Om kassan är där nere. Ingen aning. Kassan är där nere så att där avslutar du. Jag åker upp, sen tar jag hissen ner och hämtar en kundvagn. Men ni båda är bögar så att... Fast det är väl du också, antar jag. Nej. Nu har jag fått något om bakfoten, jag gillar inte snopp. Hallå, kan vi inte testa någon mysig soffa? Den här var mysig. Den här, med djuret. Vänta, jag måste... vlogga. Va? Ska jag verkligen köpa den här? Och ja, det ska jag, för att vi har bil. Och det är typ så här, varför inte om vi liksom kan få hem det utan att så här... beställa hemkörning. Okej, vad vi är på jakt efter nu. Förlängningssladdar och Thomas har fixat soffbord. Och jag ska ha mattan ju. Jag ska ha en jättestor. Det där är nice, kolla. Man kan höja och sänka. Men tänk när man ska få företag, köper man det på företaget. För 5 000 spänn. Aj, säger plånboken. Och nu ska vloggare nummer 3 vlogga. Jag ska också vlogga. Gud, vilken fin kudde. Guys, jag hittar mattorna. Okej, guys, jag satt mig ner nu för att jag måste ta fram ett sms från Dogge. Han har skickat en länk på mattan vi ska ha. Men jo, där, vänta. Det är helt sjukt, den här mattan kostar 299, ingenting. Guys, jag har precis plockat en matta nu. Och det blev faktiskt den här. En beige, sån här fluffig. Jag gillar de här fluffiga för då ser man inte när det är smutsigt. Låter jätteäckligt, men ja. Kolla priset, det är helt sjukt, 299. Och den är ändå relativt stor, finns... grön, rosa, grå, svart och beige som jag tog. Vart är flickorna? Guys, alltså jag behöver fan bli orolig. Ser ni vilken enorm växt Thomas har köpt? Alltså ser ni vilken stor? Och vi har den minsta hyrbilen så att jag börjar bli orolig om den här faktiskt får plats. Men jag känner typ så här att Thomas kan ju sitta och så lägger man den hela baksätet. För han har den i knät, det är hans blomma. Den här får plats i baksätet, driver upp. Vi måste öppna bagageluckan. Öppna den här får plats på mellan. Längden. Nej, dum. Vi kan testa. Du menar på bredden från dörr till dörr? Ja. Nej. Vi testar. Så. Vi har skannat allt, va? Ja. Mm.
Nu är vi tillbaka i Älvsjö, så att dags att bära upp allt som ska till mig. En matta som, aj, alltså fan, jag måste klippa naglarna. Nej, du ska spara ut dem, du måste bara måla dem och lära dig. Ja men hallå, ja för att de går ju av. Du ska ha såna här. Så, ja men jag får typ göra lösnaglar. Vad hade du med? Vänta, jag ska kolla. Guys, vi har en kompis, men vi ska gå ner från terrassen för det är svinkallt. Men alltså, ni måste se utsikten. Alltså, ser ni vad mysigt? Jag måste bara gå hit längst ut. Ni ska få se. Guys, kolla. Stadshuset. Alltså, utsikten här. Jätteaktuellt. Alltså, gud. Att gå tillbaka var typ läskigare.